Ja, jag tycker Djurgården gör en bra match från i princip från start till mål. Kontrollerat anfall och försvarsspel, sällan stressat. Tycker vi fick matchen dit vi ville ganska tidigt och vi lyckas hålla i huvudet mellan axlarna och axlarna nere och hålla oss lugna och trygga i det vi gör, och det är många som presterar bra. Vi flyttar bollen bra och får Örebro och jobba hårt för att vinna bollen. Och med jämna mellanrum så tar vi beslutet att gå för genombrott och får också till en hel del målchanser. Så att, jag är jättenöjd med prestationen idag, även om nöjd inte är något bra ord. Men vi gör en bra match och vi vinner rättvist. Ja, jag får börja med att gratulera Djurgården och Kim. Jag håller med om att det är en välförtjänt seger. Vi har väl egentligen en stund av matchen som är då vi matchar om det sista kvarten i första halvlek. Då vi får fast lite bollar och skapar lite målchanser. Annars tycker jag att Djurgården är bättre. Säkert hänger säkert ihop med deras prestation och säkert lite med vår prestation. Det brukar vara så. Vi åker på en hel del spelvändningar, att de vänder från sida till sida. Vi testar idag att spela med två forwards, vilket gör att vi får lite sämre bredd på mittfältet. Vi strävar efter att försöka hålla dem på en sida lite mer. Men i och med att de var duktiga på att flytta dem från sida till sida så fick vårt mittfält springa väldigt mycket och det kostade mycket kraft till när vi hade bollen. Vi pratar också om att bli lite rakare nu när vi spelar med två forwards. Jag tycker väl att kanske att vi blev för raka istället. Och det får väl jag fundera på om jag präntade in det för mycket. För jag tyckte att vi gick för snabbt framåt för ofta. Och då blev det duellspel där. Vi försökte andra halvlek att spela lite mer med en fyrbackslinje för att få bättre bredd på mittfältet, men då istället så hamnar vi lite för många 2-mot-3 situationer centralt som Djurgården löste på ett bra sätt, framförallt mer och mer bakom vårt mittfält. Jag kan bara instämma. Rättvis seger och vi får samla kraft inför AFC på fredag och lära oss av den här matchen. Både jag som tränare och mina spelare. Frågor? Kim, hur värderar du Witris insats idag? Ja, det var bättre än senast. Men det var väl bra, som man ska vara. Sen är det inte varje dag en högerback och två mål, om det är det du tänker på. Men han är offensivt lagd och han har en väldigt bra avslutsfot. Men jag är mest nöjd med att han löste det defensiva på ett bra sätt. Astrid, om han får spela från start idag? Ja, men han ger oss det som vi förväntar oss. Han är inte i storform än, men tillräckligt bra form för att göra skillnad. Han är lugn och trygg med bollen. Bra på att kontrollera tempot när vi ska gå framåt och när vi ska göra någonting annat. En bra spelare att vila på, om man säger så. Så att, duktig närkampsspelare också. Så att, det ska bli spännande att se Astrid när han får komma i form också. Fler frågor? Jag vill säga några ord om Carlos match också då. Axel, debuten. Ja, nej, men som jag sa, jag tycker det blev lite för raka. Kanske lite få bollar att jobba på, men jag tycker att han visar goda intentioner. Man ser att det är lite som inte riktigt klickar i med de andra spelarna, men det är lika mycket upp till de andra spelarna som till honom. Och det kommer bli bättre för varje träning och för varje match, men man ser att han har en genombrottskraft. Sen tycker jag att Djurgårdens två mittbackar gjorde en väldigt bra match idag. Jag tycker att Erik Berg är tillbaka. Jag tyckte att han var otroligt stark. Så att, där hade han tufft, men en jättebra spelare som bara kommer växa i våra miljö, det är jag säker på. Okej, med Erik, att han var tillbaka i starten. Vad betyder det för spelet? Ja, men det är ju som Axel säger, att två väldigt fysiska forwards. Och då ställer vi upp med två väldigt både fysiska och smarta mittbackar. Så jag tycker att Erik vann sin match mot både Carlos och Prodell. Så det var ju tryggt och lugnt. Och han är ju kall med bollen också. Så att, han gav oss det vad man kan förvänta sig och lite till, med tanke på att det är väldigt, väldigt länge sedan han spelade en match över 90 minuter. Så. Ja, imponerande. Fler frågor? Då tackar vi så mycket.